Klart. Ett. Två. Kör. Från start öppnar ett technofilur snabbast. Här kommer fem Olsims Ragnar. Fem Olsims Ragnar, den som tar hand om ledningen. Galopp tre, ensam hemma. Andra nu, ett technofilur med att på innen två kringles lättfot. Längre ner har vi galopp för sju Holms Pegasus. Fyra läckra Luken, sex Engs Fanny där i andra. Ur svängen strax upp till 500 igen med fem Olsims Ragnar i ledningen. 500 km tiden 33,0. Ett technofilur utvändigt. Två i andra spår, fyra läckra Lukas. Tredje ytter då för sex Engs Fanny. Då galopperar även ett technofilur. Fram invändigt två kringles lättfot med i klungan även åtta Pyblässen. Fem Olsims Ragnar, några längder till utvändige. Fyra läckra Lukas i dennes rygg. Sex Engs Fanny på innerspår, två kringles lättfot. Ledande fem Olsims Ragnar kommer upp till kilometern 1000 meter. Kilometertiden 30,2. Galopp även för Pyblässen. Sex Engs Fanny där i tredje. Mindre än ett halvvarv till mål. Vi är inne i svängen. Fem Olsims Ragnar. Den som anför har sex Engs Fanny utvändigt. Tredje, fyra läckra Lukas. På väg hem ur svängen. Fem Olsims Ragnar. Sex Engs Fanny finns där på utsidan. Fyra läckra Lukas. Tredje. Fem Olsims Ragnar, sex Engs Fanny försöker. Fem Olsims Ragnar, sex Engs Fanny. Fortsatt en längd bakom. Fem Olsims Ragnar för Engs Fanny invändigt. Fem Olsims Ragnar. Diskvalificerad, sjuan Holms Pegasus. Sleipner i Dalarnas silverpokal. Ett anrikt lopp som går till Olsims Ragnar. Stort grattis, Jan-Ove. Tack. Vad säger man? Men de är ju två fina hästar, men de har ju inte fått vunnit lopp i år, någon utav dem. Men Fanny som var två var ju trea i storkriteriet, och den här har ju fått, ja men, nästan inte hunnit dit, man har gjort fina lopp så. Men vad kul idag. Verkligen. Tidigt i ledningen, var det lite ingående i planerna? Ja, det var ju det. Han är ju snabb i fötterna, så det var egentligen det som var plan A då, men så, ja. Hur var det sen då? Ja, enkelt. Grattis! Tack. Congratulations and celebrations when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations.